Yeah, Cornelia, den här är till dig. Från mig, Kid Jesus. Med mig har jag Fredrik Hallgren. Yeah, vi kör. För alla de som har haft det svårt, ett liv som har kantat ut av tjafs och bråk. De som sa nu är det nog, de sa dags för handling, inte ord. Börja leva en dag i taget, ta avstånd ifrån allt som är galet. Få vara lycklig om och bra, vet aldrig vad som väntar nästa dag. En liten tjej på 1,5 år, hon fick en sjukdom som satte sina spår. Men efter flera år så blev hon äntligen frisk, och nu så mår hon bra, men det tog slut illa kvickt. Hennes fara stack, han tog sitt pick och pack, sa hej då till hon och hennes bror i all hast. Nu var det bara hon, hennes bror och deras mor. Ni skulle bara veta hur det är och vad i deras skor. Det kom som en chock, allting tog bara stopp. Hon hade nästan börjat ge upp allt hopp. Hon var ju pappas lilla flicka oavsett vad, och skulle alltid sitta i hans knä nästan varje dag. Men ibland så blir det inte som man har tänkt. Ta vara på det lilla som du har blivit skänkt. Man vet aldrig hur länge ens lycka varar. Det kan vara i flera år eller bara några dagar. För alla de som har haft det svårt, ett liv som har kantat ut av tjafs och bråk. De som sa nu är det nog, de sa dags för handling, inte ord. Börja leva en dag i taget, ta avstånd ifrån allt som är galet. Få vara lycklig om och bra, vet aldrig vad som väntar nästa dag. Dag, dag, vet aldrig vad som väntar nästa dag. Dag, dag, vet aldrig vad som väntar nästa dag. Under hela hennes skolgång så var hon rätt stökig. Gick inte på lektioner för det var bara tråkigt. Om det var något bråk så var hon alltid där med knutna nävar som i krigarens skär. Hon var 14 år och hängde med fel folk. Livet tog en riktning mot helt fel håll. Folk som äckade håll tog ett blås, kändes bra. Till slut så blev det foster hem och dags att tända av. Ny tid, ny strid, långt bort från sin familj. Hon började tänka om på vad hon verkligen vill. Tillbaka i skolan så fick hon jobba hårt, och resultatet blev bra även om det var svårt. För man känner ibland att man faktiskt har en chans, även om livet inte alltid är en dans. Men en fot i taget och jättesmå steg, kan man ändra på det mesta som har varit fel. För alla de som har haft det svårt, ett liv som har kantat ut av tjafs och bråk. De som sa nu är det nog, de sa dags för handling, inte ord. Börja leva en dag i taget, ta avstånd ifrån allt som är galet. Få vara lycklig om och bra, vet aldrig vad som väntar nästa dag. Dag, dag, vet aldrig vad som väntar nästa dag. Dag, dag, vet aldrig vad som väntar nästa dag. Vart du än befinner dig i denna värld, på en liten stig eller en vanlig väg, får du aldrig glömma bort det du har i ditt liv och låta dåliga minnen få vila i frid. Yeah. Vart du än befinner dig i denna värld, på en liten stig eller en vanlig väg, får du aldrig glömma bort det du har i ditt liv och låta dåliga minnen få vila i frid. För alla de som har haft det svårt, ett liv som har kantat ut av tjafs och bråk. De som sa nu är det nog, de sa dags för handling, inte ord. Börja leva en dag i taget, ta avstånd ifrån allt som är galet. Få vara lycklig om och bra, vet aldrig vad som väntar nästa dag. Dag, dag, vet aldrig vad som väntar nästa dag. Dag, dag, vet aldrig vad som väntar nästa dag.